This is a poem from Snow Leopard, translated by David McDuff. Come home from the dark waters. Come home from out of the storm. Like a first former with your red school bag on your back, come home. Confusing what was, confusing you. The days look like one another, rows of jars filled with blood and mucus. It's a question of not remembering. It's a question of not remembering that morning down by the shiny water, real as an imagining. Once there was innocence and pleasure. Once there was reckless purity. One is a moment. One is a floor of sand in the market tent. One ferries small children and ice skates to and fro along slippery winter roads in one's yearning for the cool light. Come home. Kom hem från de mörka vattnen. Kom hem där utifrån blåsten. Som en första klassist med den röda väskan på ryggen. Kom hem. Förblandande det som var, förblandande dig. Dagarna liknar varandra. Rader av burkar med slem och blod. Det gäller att inte minnas. Det gäller att inte minnas den morgonen nere vid det blanka vattnet, verklig som en inbildning. En gång fanns det oskuld och lust. En gång fanns det en besinningslös renhet. Man är ett ögonblick. Man är ett golv av sand i marknadsstältet. Man transporterar små barn och skridskor av och an längs hala vintervägar i sin längtan till det svala ljuset. Kom hem. För att förinta dem vi älskar styr vi ut dem till narrar vid den nattliga teatern. Och de gör uppror. Vi står där som gycklare själva. Maskerade till dröm var de än mer sig själva. Ömfotade kattdjur, starka, oförvanskade. De ska bedra oss. Det som vi kallar tid bedrar oss. Själv är jag till exempel en sådan människa som fortsätter att vandra av och an den korta, välbekanta sträckan mellan höghus med de alltför svåra noterna i väskan och en saklig, växande förtvivlan över att vara jag. Det är oktober med metallisk luft, metallisk himmel och de fördrivna älskade som går med oss i röken av vår andedräkt. Vi ser på dem. Vi måste aldrig förlora dem mer. Det var sommarens hetaste dag. Vi gick nere vid vattnet och du som har blivit mitt syskon talade om någon som insjuknat, fotbollsmatcher, Thelonious Monk och anläggningen du hade besökt i drömmen, välbekant och olika för varje människa. Du sa att ingenting går över. Du sa att allt är övergående. Med undantag för några lysande och solkiga bilder som är sorg, som är den sorg som genomströmmar vänskapen som vatten. Några överexponerade sekvenser som vi trycker skamset mot vårt hjärta.
This is a poem from the Parks, translated by David McDuff. Snön yr över Tenala kyrkogård. Vi tänder ljus för att de döda ska vara mindre ensamma. Vi tror att de är underställda samma lagar som vi. Ljusen blinkar oroligt. De döda längtar kanske efter sällskap. Vi vet ingenting om deras verksamhet. Snön yr. De döda tiger som bomull. En skock tunna barn som ohörbart tar ett steg närmare. Ser de på oss uppmärksamt ett ögonblick? Är det för att de glömt eller minns? Snön yr över Tenala kyrkogård. Som när man flyger in över en stad om natten på låg höjd. Ljusen blir motorvägar, fordonens strålkastare. Man kommer någonstans ifrån. Snart kör man bil längs en väg, ett av de blinkande ljusen i yrsnön. We make such a pitiful sight that the circus master is in tears. What is more, we're cold. He wishes us to hell. He wishes this muddy marketplace in Ekenäs to hell. With eyes closed, he leaves this slush puddle for the continent, a different place, where the ballerina's lace isn't dirty, where the trapeze artist doesn't smell of spirits, where the lion doesn't stare despondently, where cracks don't open in the powder, where cracks don't open everywhere. The circus master doesn't know any such city, but it is painful to grow old and remember without pain. Somewhere the horses' coats are shining, spangles glitter, the audience roars far away from these bumpkins. There it is never October with snow-mingled rain. There art is memory and shimmering coins. Vi utgör en sådan ömklig syn att cirkusdirektören gråter. Dessutom fryser vi. Han önskar oss åt helvete. Han önskar denna leriga marknadsplats i Ekenäs åt helvete. Med slutna ögon reser han från denna gyttjepöl till kontinenten, en annan ort, där ballerinans spetsar icke är solkiga, där trapetskonstnären icke stinker sprit, där lejonet ej stirrar modlöst, där det icke slår upp sprickor i pudret, där det icke slår upp sprickor överallt. Cirkusdirektören känner ingen sådan stad, men det är smärtsamt att åldras och minnas utan smärta. Någonstans glänser hästarnas hårrem, glittrar paljetter, brusar publiken fjärran från dessa tölpar. Där är det aldrig oktober med snöblandat regn, där är konsten minne och skimrande mynt. It is exactly the rhythm that David has picked up. David is such a genius translator. Did you notice? Yes. It's exactly. Yes. That's and it's nice to read them after because you can really recognize that. Yeah. And it's a funny poem and such a sad poem. Yes. It's that wonderful mixture, and you get it in David's and you get it in yours. He picks up that mood. Yes. That it's sort of sad funny.
Yes, the story behind it is that there is a kind of a big, like a market, like a fair in Ekenäs each fall, and people come to sell. The most odd people come to sell their products, and because there are so many people gathered at that same place, there always also shows up a circus, and it is not the A-class circus, it is not a B-class circus, it's not hardly C-class circus. It's some miserable little awful thing that comes, and it's fall, and this great huge area where this fair is kept is all mud. It's terribly muddy, and it's so pathetic, everything. And you go there every year as soon as you have little kids, because they appreciate it anyway. Yeah, but you can see, and I have really, I mean, felt, and you freeze like hell. It's just awful, and you sit there, and you see that this circus director and this circus master, how frustrated he is, because in his vision, there are lots of audience roaring my butt, and there we are sitting a few poor people freezing, and he's so frustrated, and that's why, I mean, and then I thought that this is about art and our ambitions and our longings and our, I mean, that this is kind of a, I mean, more, it has also a more general meaning. Okay, do you think? It's a very good metaphor. Yeah, well, yes, Oh, because really, I think we all have this kind of dream of these massive audiences, and then there we sit. Vi utrustar hästarna med det som vi saknar, trofasthet och mod. Vi älskar dem för deras trofasthet och mod. Det är november, det blåser milt mot ansiktet. Små kalla vattenskurar störtar från trädens kronor. Hästarna skräms av sin inbildning. Hästarna skräms av vad som helst och sätter iväg. Naturen slösar inte. Naturen följer strikt ekonomiska lagar. Träden står kvar i dimman, orörliga. Något har långsamt förändrats. Jag vet. Det som jag minns kommer inte tillbaka. Den fågeln rör sig aldrig om dagen. Du måste ha misstagit dig. Du måste ha förväxlat dess vingslag med blåsten i asparnas lövverk. Man fäster sig lätt vid allt. Lite krimskrams och fattiga skor. En häst. Den mörka kamraten följer oss. Känslan av nederlag följer oss. Men klara dagar ser jag stranden genom ett mönster klippt i silkespapper. Klara dagar ser jag ingenting alls. Jag vet inte längre hur du fördriver tiden. Man ska ju hålla på med något. Man ska tro att det betyder något. Stjärnbeströdda hus, mulen himmel. Det är som om någon sjöng en mörk, entonig sång. Staden glittrade. Staden glittrade på avstånd och jag stannade. Det var så vackert med anläggningar och terrasserade trädgårdar, liksom vatten genomlyst, och jag såg allt mycket tydligt. Jag tänkte på de stora städerna med katedraler och hembygdsmuseerna på landsorten i Sverige.
och älggräset som doftade så starkt. Och jag mindes hur fäst jag hade varit vid den lilla katten med de fläckiga tassarna som sprang bort och hur jag hade saknat den. Jag såg mig om och någon grät. Jag kunde inte beakta det. Staden var av genomskinligt glas. Jag stod där. Jag såg min dominerande kärlek. Av pärlor skimrande, de svarta svanarna, kalcedon. Jag försökte locka på den lilla katten. Allt glittrade. Jag tvekade. Jag visste allt. Jag skulle inte komma tillbaka. Hästarna. Efter att ha tillbringat en natt bland hästar minns jag hur friskt det doftade av ammoniak och smält snö, den gröna månen över den gröna skaren, en råtta gnisslade i foderkammaren, hur jag frös i min overall och yllemössa mot morgonen och hur lugnt hästarna sov. I think David McDuff is very good. Oh, he is. He is really David, good. oh, I admire, and those conversations we had with those correspondences we had with David are really. I mean, I will save them forever because they were so interesting. And he's ready to he's open to any questions, objections, just anything. And oh, he's lovely. He's a lovely person.